jag hade slagit inte gift i alla fall, så det kan inte vara någon fara. Smakar körsbär och ananas med grillad kalkon och gräddkola. Plötsligt började Alice krympa. Hon blev mindre och mindre och mindre. Kärnan! Titta vad lite min hand har blivit. Vilka små fötter. Jag hoppas verkligen att jag slutar krympa. Tänk om det bara fortsätter, jag kryper upp till ingenting. Men Alice slutade inte krypa.